Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Cornelius har aldrig spelat. Hej! Hej! Första spökhuset i Super Mario World. Kan de här attackera mig? Ja. Så jag skulle springa. Ja, okej. Okay. Snyggt. Vågat. Jag vet inte vad jag gör där riktigt. Okej, okay, men vi spelar fortfarande då. Super Mario World. Mm. Är du bekant med spökena från Mario? Ja, alltså spökena från Mario, det var något jag ville säga innan vi avslutade förra avsnittet då, men som jag inte gjorde. Spökena i Mario 64 är ju... Satan. Fisk. Du får gå igenom dörren istället. Spökena i Super Mario 64 är ju typ de enda figurerna som beter sig som spöken alltid har gjort i 2D-spel typ. Eller som så här, figurer alltid har gjort i 2D-spel. Men är de blyga i Mario 64 så när man kollar på dem att de stannar upp? Ja, de är väl det. Är de det? De blir väl typ osynliga eller något sånt när man vänder sig åt dem. Är det inte något sånt? Kanske, jag kommer inte... Jo, de är ute på borggården, ja. Ja. Innan man låser upp... Men det är väl även inne på spökbanan. Nu går du i cirkel här, Cornelius, så jag tänker hjälpa dig lite. Gå in i dörren igen. Jaha. Ah. Ja. Så hoppar du under det gula blocket där. Så är det. Så. Så kommer jag inte ihåg hoppa på den. Ja, det är en stor pil där. Ja. De där okay, avslöjar andra dörrar också. Oj. Ja. Du fick lite mynt. Ja, men titta. Ja. Mm. Och Mario 64 på tal om Mario 64 spökhus. Ja. Pianot där. Jag tyckte nog fan det var värre än många skräckspel på den. Ja, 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 jag kunde inte spela det spelet ensam alltså. Nej. Inte den delen av det. Jag känner att det går lite i cirklar. In i dörren. Vi ska inte ut härifrån. För nu, du har kommit in i en loop här på... Ja, en gammal Mario-loop. Ja. Hoppa på den här. Så. Jaha, okej. Okay. En sån lur. Det ändras varje gång du går igenom dörren. Och det är så man hittar hemliga utgångar och så i spelet här också. Jaha. Riktigt mindfuck man ord. Ja. Så, nu klarar du första spökhuset. Jaha. På ett sätt. Ja, okej. Okay. Det finns flera. Det finns flera. Minst två. Mm. Kul. Det kanske jag inte sa tidigare heller. Alla banor här ute är markerade med en cirkel. Är det en gul cirkel? Mm. Ja, de här prickarna liksom. Ja, precis. Då är det bara en väg ut. Jaha, är det en röd, okay, då finns det flera. Smart. Eller smart. Bra att veta. Ja. Så, nu är det plattformshoppande här. Ja, men sån där är lite kul. Det är ju en annan sorts utmaning. Ja, precis. Inte det här bullet hell light kan man väl kalla det. Ja. Som jag på något sätt råkar fucka upp. Men på banan du satt på i förra avsnittet. Ja. Det är ju lite så här bullet hell, man ska dodgea saker. Ja, men du måste så här verkligen memorera när och hur du ska hoppa liksom. Ja. Här är ju mer... Ja, men du vet. Ja, det är ju fortfarande memorera hur du ska hoppa, men ja, det är på ett annat men sätt. Men man kan ta det lite mer på känn också. Du är inte lika stressad här. Jag kan använda min gut feeling. Mm. Och du är inte lika... Chackad. Jag tänkte säga... Du var lite upprörd där ett tag i slutet tror jag på... Ja, men det var definitivt. Ja. Du kramar om kontrollen lite hårdare. Ja, men jag måste säga att jämfört mot vanliga Nintendo-konsolen, kontrollen, ja, så är den här mycket skönare att klämma åt. Det är den. Den är ju helt rund i kanterna. Ja, jag tror Nintendo upptäckte det att rundade hörn. Ja, vassa rektanglar är inte jätteskön. Nej. Vad betyder den? Stannar de här grejerna om jag trycker på? Nej, jag hoppas så får du se.
Den ramlade av, eller vadå? Nej, det var du som hoppade på den två gånger, så du ändrade om hur den skulle åka. Sen drog de tillbaka och då ramlade den ner. Mm. Ja. Så du ska hoppa en gång på den. Ja, okej. Okay. Mm. Gör en sån här klassisk speedrun här. Ja. Du kanske borde... Ja, du börjar hålla in fram eller springknappen lite mer. Jag håller in typ spring- och hoppknappen samtidigt. Ja. Som en riktig speedrunner. Ja, men fisk! Ja, eller hur? Det var så de började också. Mm. Jag tycker om att du håller till så här barnsäkra svordomar. Ja. Som inte ens är svordomar. Behöver inte censurera lika mycket. Nej, precis. Vi behöver inte sätta ett... Har de explicit på... Jag tror så här att folk blir demonetized om de har på såna pengatjänster på YouTube. Om de har svordomar i sig. Ah. För det mesta jag har sett, då censurerar folk svordomar. Till och med PewDiePie. Till och med PewDiePie? Ja, men det tror jag. Ah. Ofta i alla fall. Inte alltid. Nej, han är ju ändå känd för att ha sagt en hel del dumma grejer. Ja, men verkligen. Alltså när man har 70 miljoner subscribers så kanske inte spelar så stor roll. Om man blir demonetized på en eller två videor. Nej. Hur? Du får ta det första varvet så inte skuldpaddan kommer där. Jaha. Ja, för då... men jag fattar inte, jag hoppar väl bara en gång på on-knappen eller? Du hoppar en gång, ja. Sen landar du på skuldpaddan och då får du ett uppåtsving och hoppar på den igen. Jaha, det såg jag inte ens. Nej. Ja, det var snabbt. Jag tror inte du blir lägre när du duckar som lilla Mario faktiskt. Ja, alltså, det känns bättre. Ja, kanske. Ja, men synd. Seriöst. Var det där sista? Ja. Nej. Ja, men som tur var igen. Du sparade vid spökhuset. Ja, okej. Okay. Ja, vad bra. Då fortsätter jag. Fortsätt du. Vi har tid kvar på detta avsnitt. Ja, vad skönt. Jag vill att vi ska komma till slottet åtminstone. Ja, men det här var kul den här banan. Så den här banan gillar jag. Det är ju det som jag tänker på när jag ser Mario. Eller nej, det kanske det. Men jag vill tänka på det. Jag ska inte speedrunna nu. Jag ska inte speedrunna. Nej, ta det lugnt. Ta det i din tempo. Farten kommer med åldern. Tänk att jag är åldern. 8-årig pojke. Eller en 29-årig pojke. Som försöker spela det här spelet. För första gången. Ja. Alltså det är ju lite intressant, eller bara så här för mig som sagt, jag har spelat det här spelet sen mina första kompisar fick Super Nintendo. Ja. Och bara se någon i vuxen ålder nu som aldrig har rört det tidigare. Som ser helt... Som gör ett sånt där move. Vadå? Ja, okej. Okay. Man kanske blir kortare. Fast jag duckade då ändå. Gjorde du det? Ja. Ja, han gick väl lägre då. Fan vad lurigt. Ändra speldynamiken mitt i spelet. Ja. Typiskt Mario. Ja. Mm. Sen kan jag säga det också att när du är Yoshi och äter sköldpaddor. Ja. Du kan spotta ut dem igen då. Som en projektil på fienderna. Om du äter sköldpaddor. Sköldpaddor. Ja. Eller sköldpaddor. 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 Ja, men det låter bra. Beroende på vilken färg sköldpaddan har på skalet så får Yoshi olika effekter också. Jaha. Spottar du ut en spottar ut en grön, då flyger den bara iväg som ett grönt skal. Jaha. Har han en blå i munnen, då får Yoshi vingar och kan flyga. Om Yoshi spottar ut... Nej, om Yoshi har en blå sköldpadda i munnen så då kan han flyga. Jaha, okej. Okay. Men grejen är... Ja, nej! Skulle jag trycka på den? Ja, du skulle trycka på den. Du ser att det tar slut där annars tråden. Mm. Det är ju lite också som ett par banor i Super Mario 64 fanns det ju sådana... Fast de kunde man ju inte ändra knappar på, men som åkte och sen bara ramlade av. Mm, i vulkanen, ja. Ja, i vulkanen och sen på klockbanan Rainbow. Är det också. Det. Var det inte Rainbow Ride med? Ja, men det kanske var den jag menar. Det var mycket. Mycket bra i Super Mario 64. Det är mycket jag minns därifrån nu när jag spelar det här nyare spelet. Mm. Jo, men Mario har ju alltid en röd tråd på något sätt. Ja, men verkligen. Speciellt med rugbykillarna.
Ja, jo, de höll dem hårt i sen. Ja. Så. Ducka. Och halva banan har avklarat. Oh, checkpoint. Ja, du har bara ett liv kvar dock. Fan, vad ska jag inte säga det? Sluta ha ett liv kvar då. Gjorde jag något dumt? Nej. Du gjorde något bra faktiskt. Åh oh, nej, en sån här igen. Ja. Lite mer pachinkos. Fan. Pachinkos är det väl inte? Eller jag har aldrig spelat pachinko, men jag tror inte det är så här. Jag vet inte, jag bara tänker japansk gambling. Ja. Nej! Ja. Ibland känns det som att man glider av blocket när man hoppar bredvid nästan. Ja, men typ. Mm. Ja, snyggt. Ja, nästan alla i alla fall. Fyra liv. Ja, mm. Kanske klara mig till nästa bana. Eller till slut då, nej i alla fall. Jag tror du klarar hela vägen. Jag för mig inte random grejer i de där blåa blocken. Jag är lite osäker nu. Jag får bara ett mynt i alla fall. Ja, det är ju lite av en besvikelse. Ja, väldigt besviken. Ja. Jag tror det börjar bli avrundningsdags för det här avsnittet. Ja, jag måste lugna ner mitt hjärta. Ja, jag tror det. Säger han och går in i banan en gång. Så, jag har pausat. Ja, det var inte en slottet, det var en bana till innan. Jaha, okej. Ja. Ja. Men, ja, vill du fortsätta? Krävande. Ja, nu har jag börjat komma in i det. Ja, ja, men jag känner det också. Tills att jag dör och då blir jag frustrerad till att spela mig. Men tack för denna gång. Ja, så tack. Ses vi i nästa avsnitt när vi får se. Det är kanske något annat spel nästa gång, så kommer vi tillbaka till Mario senare. Mm. Men tack och hej på er. Hejdå. Hejdå.